Goddagens mina damer och herrar, det här är den svenska krigseten Exil i Norge. Det här är Electronic Super Joy. Det här spelet släpptes den 23 augusti 2013 på Steam, kostar 5,99 euro och är, ja, som ni kan förvänta er, ett indie-spel. Det här beskrivs som en blandning mellan Super Meat Boy och Super Hexagon och ska alltså vara riktigt jävla hardcore awesome. Om det nu är det, det vet jag fan. Men det är vi ju här för att ta reda på helt enkelt. Det här är ett första intryck. Pixelated violence and murder. Sexual content blasphemy. Ja, okej, det här verkar ju lovande i alla fall. Jag vet inte riktigt varför jag ger mig på någonting som jag tror är ett plattformsspel med precision här. För att jag sitter fortfarande med tangentbord lat som är. Så jag har inte fixat fram någon handkontroll till den här. Jag har inte orkat. Jag vet fan, jag har inte haft min Xbox 360 på en jävligt lång stund nu. Jag har lånat ut den till mitt ex och hon har fortfarande där. Men jag ska försöka hämta den idag. Fan, Grand Theft Auto 5 har ju släppt sig grejer. Rock'n'roll, you've lost both legs. Okej, jag har inga ben. DJ Deadly Skills. Lost entire butt. Vadå butt? To an evil wizard, okej. En ond magiker har min rumpa. Och det är... To get revenge of you, but... Ja, det här var ju jävligt moget. Kan vi komma förbi det här introt? Jag vill gamea. Move! Ja, men det är bra. Hoppar vi med Z då. Ja, awesome. Oj. Ja. Där var en flagga. Oh yeah. Härlig grafik. Schysst musik. Där är någon ful jävel som står där. Ska jag snacka med honom? Han bara säger welcome. Kan jag hoppa? Jag kunde inte. We've been waiting. Like forever. Oj! Det där ska, jag skulle nog inte hoppa emellan dem. Men det är som sagt precision med en jävla äcklig... Jaja. Pröva en gång till då. Bouncing is fun. We like you. You're groovy. Klart you're groovy. You're fucking war goat. Oh yay. We have something. A gift for you. A weapon. Jump and press X to smash. Tufft. Aj, fan, jag missade. Ah, ja, nej, men jag är sådär riktigt jävla värdelös när jag prövar att inte fokusera. Eller fokusera, jag har ingen aning. Men jag kan i alla fall smasha grejer. Så jag ska smasha den jäveln, smasha den jäveln, smasha den jäveln. Ta den där jävla flaggan och bara köta kött som man ska köta kött. Wait. Can you hear that? Nej. Vem är arg? Det är någon arg. Okej, okay. Kom till bana 2. Det ska finnas över 45 banor i det här spelet. 599 euro på Steam 23 augusti 2013. Det är alltså någon som är förbannad på mig här. Dude. Nice day, man. Oj. Ja. Yes. Oh yeah. It comes, join us. Dance, groovy. Till vad? Jag köttar gärna på. X to smash. Nej, fan, vilken dålig timing av mig där. Det är riktigt jävla ruttet värdelöst alltså. Men jag får skylla på att jag är sjuk. Jag måste alltid ha någonting att skylla på, annars är man ingen riktig gamer. Förlora suger och dör är helt värdelöst. Och det här ska ju vara ett hardcore spel. Jag menar, drar man in Super Meat Boy, Super Hexagon, så att ska man blandning mellan de två spelen, ja, då har man någonting som kommer vara riktigt jävla drygt och man kommer dö som en jävla galning här. Det är en sak som är säker då. Estetiska designen, alltså jag måste säga att jag uppskattar den. Jag har ingenting att klaga på än så länge. Slutar vi in i hålet igen, hamnar på bana 3 som rör på sig automatiskt. Fuck, här får vi stressa lite då. Ja, så ramlade ju självklart ner. Nej, det var kast av mig. Oh yeah. Är det där sexual content? Okej. Okay. Lite hårigt där en stund. Lite pillemarigt. Vad fan hände där? Jag märkte ingenting. Jag hängde inte alls med. Det var någon grej där. Så skjuter de saker där, okej. Okay. Så, fuck. Jag ska inte tro att det är något. Kan jag hoppa på väggar? Nej, det kunde jag inte. Fuck! Fan! Ja, okej. Okay. Nej! Igen! Ja. Som sagt, det där med att dö skulle man tydligen göra väldigt många gånger här. Nu hoppar jag ner här fort som fan. Stressar på. Aktar mig för att köta kött som bara kött. Kommer jag över där? Nej, det gjorde jag ju givetvis inte. Fan, kom inte över där för. Vad är det här för skit? Nej, jag måste ner där för snabbt. Okej. Okay. Jaha, det var en sån där. Den såg inte jag. Jag är lite blind. Seg i huvudet kallas det för. Sjuk, skulle vissa säga. Jag skulle säga Wargoat. Fan, tryckte jag där för. Jag var helt idiotisk. Jag hade gärna annars dött eftersom jag hade träffat det där jävla monstret. Så att... Ja, trial and error här då.
Oj. Nej, nu blir jag för ivrig. Nu blir jag stressad. Olala, men rör på dig då. Fan då, fan vad är det här jävla bugglag. Ja, jag älskar det här spelet redan nu. Alltså, det har fått väldigt bra kritik tydligen. Och ja, jag förstår varför det här är så här enkelt, härligt retro gaming liksom. Gaming sen. Kan tänka mig det här spelet blir jävligt snidigt sen. Eller snidigt. Vad fan skedde där då? Ja, fråga mig inte. Snällt att den finns där. Press R to quick respawn. Okej, det var ju snällt i alla fall. Ja. R to quick respawn. Fastnar den. Ja, det är lite svårt att fokusera och snacka samtidigt, men ja, ni har ju en hum om hur spelet, eller vad spelet går ut på nu här, bara genom att se den här gameplayen. Och jag skulle nog säga att jag redan är tämligen imponerad, men där dog jag. Handkontroll var det. Nej, den gick ju inte heller. Får vi tajma det där lite bättre nästa gång. Så, schmack, schmack, schmack. Ja, det var ju intressant. Nej, fan vad kass jag är då. Nu börjar jag bli lite små irriterad på mig själv här. Kanske borde ha valt ett spel som inte kräver någon form av fokus eller timing eller taktik eller någonting överhuvudtaget. Jag menar, min extra halva kromosom krockar med den andra extra halva kromosomen här. Och nu börjar jag bara bli sur istället. Fan, kom igen nu. Nej, inte igen. Dog jag igen? Vad fan är det här jävla skräp? Kom igen då. Så ja. Ja, jag tror handkontroll rekommenderas här faktiskt. Ja, nu blir det stressigt. Blir pillemarigt igen. Knivig situationer. Ja, studsar över här då. Ja, jag kommer ju vidare. Det är helt fantastiskt. Nej! Nej! Nej, nej, nej. Vad värdelöst. Precis i slutet av banan så dör jag igen. Fan. Det där var ju helt jäkla värdelöst. Swedish Wargroat. Skylla på att jag inte gamat någonting på evigheter. Jag har ju flyttat igen. Ja, jag har gjort det. Och fan, det var riktigt kul. Nej, vad fan gör jag? För att, ja, det är trevligt att flytta. Jag gillar variation helt enkelt. Och jag tänkte faktiskt flytta från norska Moss till norska Oslo. Men blir denied transfer på mitt jobb då med bibehållna arbetsuppgifter. Och då skulle jag helt plötsligt gå ner en jävligt massa pengar i lön. Så jag blir kvar i Moss men säger upp mig och gör någonting annat istället. Ska bli rik på något annat sätt. Rikedom är fucking awesome. Måste jag ha pengar för att underhålla en livsstil bestående av att sitta här och dricka bira, tänkte jag säga. För att nu kommer jag ingenstans här. Jag ska sluta snacka. Vi bara kör den sista gången. Så bara. Nej, okej, en gång till då. Oh yeah, jag gillar att höra det här stönet alltså. Kötta! Ja. Ja. Ja, wall jumping. Ja. Okej, jag fick nästan lite mer ändå. Det var ju bra att jag inte slutade där. Jag tänker sluta snart, men det här ser ju fucking awesome. Jag sitter ut för fan. Fuck, vilken mindfuck det blir då. Med grafiken här. Men coolt. Ska vi se där då. Skön musik också. Fuck. Nej, nu har jag problem med perceptionsförmågan här. Trött i ögonen, rinnande ögon, rinnande näsa. Allt annat än krigsjetsmentalitet där, men coolt. Nej, just det. Fan, man kunde bara hoppa på pillarna en gång. Stjärnorna kunde man dra på många gånger. Så var det. Vi prövar. Väntar vi in lite då. Kolla vad vi har för hinder framför oss. Så, och så upp ska vi. Nej! Ja, prövar. Sista gången nu då, sen får det bli slutet på det här första intrycket. Jag tänker spela vidare i alla fall. Jag har... Nej, fan gör jag! Jag har positiv faktiskt shit. Bra spel, verkar helt klart värt pengar. Ha det fett som fan.